delar på cross här. Sen har vi givetvis Erik Ljusström nu där vi ska hålla en titta in i första böjen. Jag får in på. Jag får ta starten. In i chikanen. Titta de var. Nu kommer rakan här. Nu ska vi se. Det är 180 grader. Det är väldigt hårt. Och så får titta tekniskt. Då tar vi vänsterböj. Jakob är ledning. Och nu ska vi se. Här gäller att hålla koll på gasen. Många förarna tar lite lugnt för att komma in i körrytmen. Det är kort och färd intensiv avslinga. Mats Jonsson 4. Det här är inte vad Mats Jonsson har räknat med. Han ligger 4 för tillfället. Och nu kommer de till parallell. Alternativspåren. Titta här nu. Titta jag. Oj. Ja, här är det spännande att se. Jakob har fortfarande ledningen. Oj, det är svårt. Mats Jonsson under 255 på Honda. Fortfarande 4. Anders Strömberg 5. Ja, det var lugnt. Inga hårda påsar. Nu kommer till den sista raken för mål. Aj, då har vi sista här. Allt är klart att han kommer att köra här utan problem. Det är svårt att åstadkomma. Varsitt spår! Nu kommer Jonsson! Aj, där var vi nära framhuset. Han var tvungen att släppa gasen. Den är väldigt tajt innan, det är inte mycket i gaspåslag. Fredrik Anto, som nu lämnar på Yamaha, 02 av Ulfa. Jag är inte klar på den här. Ja, han tar inte i alls. Det sluckras upp lite grann. Under tiden radar sig hit under spår. Ja, där sprutar det lite vatten och lera. Och Marcus Jakob har ju bort lite grann. Oj. Nu kommer de på den sista rakan för mål. Jonsson går in på 2. Ja. Oj, Mats Jonsson, hur han har jobbat. Nu var han in på 2. Och sen när Mats Jonsson där så kommer han inte och nöjda. Mats Jonsson tappar lite marken. Det är Marcus. Rotita nu. Vivinek Geros. Och bra ut där. Titta vilken fin åkning han gör på. Han åker så. Det är en katt åker på cykeln. Han är inte så. Det stöder under hård pressa. Och vad händer nu? Nu tar Jonsson andra spåret. Nu kommer Jonsson. Men Mats Jonsson har en jämsides. Nej! Henry Boman på sin Kawasaki och får bli varvad aktare. Nu hänger nu kommer killarna. Nu är mållinjen här. Nu kommer Jonsson och sätter sig på inne. Ska vi få se. Nu kan vi där på tidsböjen här. Alpina vinner och Jonsson 2. Henry Boman blir varvad. Bra Marcus!